Så avslutningsvis då så har jag den här funktionen f av x är lika med 6 multiplicerat med 2 upphöjt till minus 0,5 x och punkten som jag ska undersöka lutningen i det är punkten 2 3 så här vet jag då alltså utifrån punkten att x värdet är lika med 2 så det jag söker är alltså prime 2 sådär och då använder jag miniräknaren så jag trycker alternativ 5 här för att komma till grafläget. Och här har jag redan en graf uppritad, det är grafen i C-uppgiften. Så jag trycker exit där. Och så sen tar jag bort den här funktionen genom att trycka delete och Yes där. Och så skriver jag in den här nya funktionen för D-uppgiften. Så då har jag 6 eh, gånger 2 upphöjt till minus 0,5x sådär och så exekuterar där och jag vill veta värdet för lutningen när x är lika med 2 så jag går in och tittar på mitt v-window och 2 finns med här så trycker jag mig bara tillbaks och så väljer jag draw och nu ser jag ju ingenting och det är helt okej okay. jag ställer ju y-axeln sen nu genom att trycka shift och zoom här och så sen auto Sådär, då får jag kurvan uppritad i det här intervallet som jag har valt för x. Så då vill jag veta lutningen så då trycker jag på f1 för att få trace. Och så väljer jag att skriva en tvåa för att veta lutningens värde när x är 2. Och då får jag att dy dx är då minus 1,039. Så det är minus. 1,039 sådär. Och tycker man att det är svårt att se så kan man ju ta och trycka bort Trades och så sen höja kurvan lite grann sådär. Trycka Trades igen och välja 2. I x då kommer man ju att få det här, den, här eller den, här under, den här punkten som jag vill undersöka lutningen för. Kommer lite högre upp så att den inte hamnar i vägen här. Men minus 1,039 blir rätt svar i det.